Tjena, det är Alexi här. Just om att vara i form eller vill gå ner i vikt eller göra några livsförändringar och sånt, så krävs det ju vilja och disciplin. Att gå ner i vikt är inte lätt. För det är någonting som man måste kämpa och ta i väldigt mycket. Det är så tungt. Det är egentligen tyngre att gå ner i vikt än att åka fort i en skidtävling och vinna. Så att gå ner i vikt är inte lätt. Och man måste verkligen kämpa och det kan ta lång tid. Till exempel många som har blivit överviktiga eller väger extremt mycket, de måste kämpa som fan för att gå ner i vikt. Men då gäller det att ha pannben och disciplin. Och de som klarar att gå ner i vikt, de är fan bättre än de som är på toppnivå i längdskidor eller något sånt. För att de måste kämpa och det är jävligt tungt. När man är så överviktig och måste släpa så mycket, så känns allt så tungt. Allt är mycket tyngre och så att men allt handlar om plus och minus. Hur många kalorier äter du per dag? Det handlar inte om något. Du behöver inte hålla på med några dieter eller någonting sånt. Det du ska tänka på, det är att hur många kalorier stoppar du in per dag? Hur många kolhydrater stoppar du in per dag? Alltså, du kan bli tjock av att äta för mycket fett. Du kan bli tjock av att äta för mycket protein. Det handlar om plus och minus. Tränar du så kan du äta fler kalorier. Men tränar du inte, då måste du äta mindre kalorier. Så enkelt är det. Och då måste man hålla disciplinen och strukturerat. Att man inte börjar slarva, äta kakor och skit och fika. För att du måste hela tiden ha koll på vad du äter om du ska gå ner i vikt. Så att du måste ligga på minussidan i princip varje dag. Så då kommer du gå ner i vikt mycket snabbare också. Men du måste också hålla det. Du får inte börja slarva och börja tänka att nu orkar jag inte hålla på med det här och börja tröstäta. Då blir det ingen, då går du inte ner i vikt. Då går du upp i vikt igen. Så det gäller att hela tiden ha koll på vad du gör och äter och stoppa i dig. Försök ta bort alkoholdrycker. Det gör att du går upp i vikt. Det är där stora problemet, att alkohol gör ju att du går upp i vikt och sen att det är så mycket annat skit som du får i dig. Så att det ska du sluta direkt om du ska gå ner i vikt. Och sen om du ska gå ner i vikt snabbare så är det dricka vatten till maten. Enkel grej. Inte något annat. Bara vatten. Och sen man kan dricka kaffe och sånt där, men vara hård hela tiden, att man inte börjar slarva. För det gäller att hela tiden ha koll vad du äter. Stoppar du i dig för mycket kalorier, då blir du fet. Så enkelt är det. Och så måste du träna. Och om du inte tränar så kommer du gå svälla bara. Så att det gäller att hela tiden vara alert och tänka för vad man gör. Är man trött så brukar man göra dåliga misstag. Det gäller att hela tiden ta steg tillbaka om man börjar tappa kontrollen och balansen. Det gäller hela tiden att vad man än gör, att man måste hela tiden vara beredd på att det kan hända vad som helst efter vägen. Och det här med sötsug också, det är också väldigt farligt. Det där gör ju också många går upp i vikt. Och det är väldigt dåligt. Men det gäller att äta ordentligt med mat. Äta nyttig mat. Inte äta skräpmat som många gör. Som inte ger någonting, ingen näring.
du blir trött av det. Det är bara massa fett, onyttiga fetter. De bästa fetterna, det är några nyttiga fetterna, olivolja, avokadoolja, alla, och så fisk, allt sånt där, det är mycket nyttigare. Det är rena, alltså det är det man ska ta och äta. Det är det som gör att du kommer bli väldigt bra form, och träna måste man göra. Oavsett om man inte tycker om det eller inte, man måste göra ändå det. Träna måste man göra, och ska man gå ner i vikt så måste man träna och äta nyttigt. För då ger det mer effekt, och sen att det är hälsosammare. Och lycka till med eran viktnedgång, och kom ihåg att vi måste ha pannben, vi måste ha disciplin. Det finns ingen motivation i någonting. Egentligen är det disciplin. Du måste vara hård mot dig själv. Du måste hela tiden veta vad du gör. Gör du misstag och då får du smälla, då går du upp i vikt igen. Så det är hela tiden vara pang pang beredd varenda gång vad du äter och stoppar i dig. Och det, slarva inte. Ät ordentligt. Ät ingen skräpmat. Ni kan äta en gång i veckan godis. Vi behöver inte äta godis varje dag eller flera gånger i veckan. Ni måste hålla strukturerat. Ni måste hela tiden ha koll vad ni äter. Och börja röra på er mer. Och sen när ni rör på er, då kommer ni inte ha problem med vikten. Ni kommer inte ha problem med hälsan. Ni kommer inte få någon diabetes. Ni kommer inte få allt det där problemet. Och hjärt-kärlsjukdomar, högt blodtryck. Ni måste hela tiden, livet är inte kul. Ni måste äta grönsaker. Tyvärr, och så är det. Så vi äter för mycket slisk nu för tiden. Börja rör på er för fan. Och börja se till att ni skärper er. Och det kommer ge positiva effekter. Ni kommer må mycket bättre. Och det är bara så. Så enkelt är det. Så det är bara bita ihop käken och börja göra förändringar. Det blir jävla tuff i huvudet. Och så måste man göra för att förändra sitt liv och leva längre. Börja göra någonting åt det. Och sluta vara så jävla, jag måste göra annat. Jag måste hela tiden vara osäker vad man gör. Var säker på det du gör. Var inriktad. Var hela tiden målinriktad. Nu har jag ett mål och jag ska sträva efter att jag ska gå ner i vikt. Punkt slut. Och då ska jag fan gå ner i vikt. Då gäller det att vara tuff. Och då gäller det att ha den där hetsen att man gör det. För att det är det som skapar motivation. Disciplinen gör att du kommer göra någonting. Motivation får man inte om man inte har disciplin. Så enkelt är det. Motivationen kommer när du gör saker. När du gör någonting. Och inte snackar. Att du gör någonting på riktigt. Folk säger att jag ska gå ner i vikt nästa år. Nej, nu! Eller aldrig! Det är nu du ska göra det. Det är för sent annars. Ni kan inte bara putta saker längre fram i tiden. Kom igen nu för helvete. Börja göra förändringar. Så lycka till med nu med eran viktnedgång, så kommer ni må mycket bättre och kommer prestera bättre i livet och allting. Och så kommer ni bli vältränade som jag. Så hej!